chansen med Easy Action. Så och välkomna Easy Action att vilja komma hit. Så vi har lite frågor till att börja med från första raden. Ja. Hej. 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 Hur är det då? Ja, super. Min första fråga till er är, ni startade ju ett band på 80-talet och sen återförenades ni 2006. Vad är den största skillnaden som ni har märkt i musikbranschen? Oj, det är bra. Att vi inte är så poppis längre. Nej, men det är en enorm skillnad. Alltså, när vi spelar på 80-talet, det är en enorm skillnad. Alltså, hela musikbranschen är med bara den grejen att man sålde skivor och så vidare. Nu är det ingen som köper skivor längre nästan. Jag har börjat komma tillbaka och sådär. Men, alltså, det går inte att jämföra. På den tiden... Men det är lika kul. Ja, det är lika kul. Men på den tiden så var det ju så också att band åkte på turné för att promota sin nya LP-skiva. Och där tjänar de stora pengarna på skivor om det gick bra. Nu är det precis tvärtom. Nu släpper man en platta som man kan åka ut och turnera och det är där man tjänar pengar. Där man, I bästa fall. Där man spelar och säljer merchandise. Det är därför så viktigt för artisterna idag att sälja t-shirts och skivor som souvenirer liksom. Sen har de väl börjat stabiliseras lite grann med digitala plattformar nu och faktiskt att vinyl och fysiska saker som merch och vinyl är populära igen. Så även om det kanske inte är lika mycket pengar inblandat längre så har det börjat komma någon slags balans i det hela som ska bli jävligt intressant att följa. Eller jag kan väl säga, är det lättare att komma ut på något sätt nu när Spotify finns till exempel? Eller är det någonting som är gjort som har gynnat er karriär nu i den nya musikbranschen, eller är det något som ni saknar från... Om jag ska vända på den frågan så tycker jag att det var en poäng med LP-skivan. Ja. När man satte på en LP så spelas fem låtar, så var man tvungen att vända på det. Ibland orkar man inte det, då hör man samma fem låtar igen. Så man lärde sig sina favoritplattor. I Spotify då finns det en miljard låtar. Var ska du börja någonstans? Det är så fragmenterat allting. Och hela världen går mot en fragmentisering. Det ser inte så mycket positivt med det. Jag gillar nog album. Vem är det? Nej, med dig. Alltså med dig. Alltså de som är i våran håll, om man säger så. Som fortfarande har en fot kvar i hur det var förr. Vi har ju lite kämpigt med det där, men för dig och för en ny generation som bara har liksom Spotify och den grejen så är det ju skitroligt idag naturligtvis att bara kunna öppna Spotify och lyssna på all världens musik. Men vi har ju fortfarande så här en doja kvar i hur det var. Alltså man får inte bli såhär gubbe som tycker att allting var bättre förr. Men det var det! Ja. Jag ställer mig upp så ni ser mig och så att jag kan höra er. Gubben är gammal. Peter, Rocknytt, Maloik Rockblog. Ja, vi har snackat. Jag skulle bara vilja höra lite grann. Vi har ju redan pratat om det här, du och jag, Key, då, över mail. Men ni andra originalmedlemmar framför allt, men även ni andra. Varför en återförening just nu 2019 av That Makes One-sättningen och inte 2016? Till exempel inför ett 30-årsjubileum. Det är bara en slump. Alltså det finns inget speciellt med det här året eller liksom att vi gjorde det nu. Vi har pratat om det i flera år. Det har alltid varit någonting annat som har varit i vägen. Tillgänglighet? Ja, men tillgänglighet och liksom att... det var rätt nu bara. Och det har kommit lite ny musik och vi liksom... Ja, man ser att vi kanske kan ut och spela faktiskt. Vi får väl se hur det blir. Vi har sagt att vi ska göra det här giget. Men vi ska sätta oss och snacka sen får vi se om vi... Om vi gillar varandra. Ja, om vi gillar varandra. Och så förra året hade Jörgen tvätt i. Ja, precis. Han sprack alltså. Han hade däckbyte också, Jörgen. Så det kan bli en fortsättning. Det kommer, vi har en ny låt. Ja. Den finns inspelad. Ja. Den kommer att komma. Vi tog 30 år att skriva den. Så fattar du hur bra den är. Men alla har ju också olika saker för sig.
Key har en egen karriär, jag har en egen karriär och grabbarna spelar med olika band ute och far och sådär. Så det måste ju finnas en planering och sådär. Jag känner till att det är vissa skriver som man säger så. Så att, ja. Jag kan säga så här, så jävla roligt som de har klivit på scenen idag. Och den responsen, och så mycket glada människor liksom. Och det här är ju speciellt festival, jag vet inte, det är jävligt coolt att vara här och en bra publik. Men det var så jävla kul! Det var så jävla roligt! Det märktes. Och det lät jävligt bra, det lät sunt-tight. Kul att höra. Men jag måste också säga... Jävlar vad kul det var! Ja, det var det. Ja, det var det. Tack, tack. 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 No further questions, Tom. När den svenska versionen släpptes av Talk of the Town så blev ju den blev jättestor. Hur påverkade det er karriär? Alltså det blev ju en sån här throwback typ, eller hur påverkade det er karriär? Vi var skitförbannade. Det var ju ett tv-program som jag var med i. Alltså det här är Så mycket bättre. Den gjorde en version av den låten som blev jävligt populär. Det är ju skitkul. Ja. Eller hur? Vad fan? Ja, det var ju kul. Ja, kul. Det är bara att tacka och ta emot. Och sen har jag... Det här kan vara både individuellt men också som ett band. Om ni kunde få vara en egna mentor när ni... Er egna mentor när ni började spela musik eller när ni började som ett band. Vad skulle era tips vara till er då? Om ni kunde stå bredvid er sedan, alltså när ni var mindre eller då och bara så här... Don't do it! Är du säker på det här? Stanna i skolan! Stay in school! Ja, men att just bara göra det, bara det som känns här. Det man tycker är kul. Gör det, liksom. Var rädd om den du är. Och liksom... Alltså när man börjar spela musik, blir man biten av den där lilla insekten liksom, så är det jävligt svårt att stoppa. Bara att ha sett er under den här våren och glänta på den där dörren tillbaka till 86 så har det varit jävligt fint. Liksom. Och alla vi som... stod där dagen i de här låtarna har ju starka relationer till den här musiken. Och liksom råd och ja, vad fan gillar man musik av rätt anledning, då måste man få göra, då måste man få pyssla med det liksom. Det är bära eller brista liksom. Tycker jag. Jag kan bara hålla med, det är precis så det är. Så det känns. Var det ett svar på din fråga? Ja. Hyfsat. Alla har fått komma till tals när det gäller den här. Nej, varför det? Nej, det är du. Nej, jag vet inte. Nej, men jag håller på med... jag håller med Björn här. Liksom, det är ju att det har känts som någonting som någon har frågat mig om din karriär eller någonting sådär. Jag menar, liksom, du har aldrig... satt liksom någon start och något mål för någon slags karriär, utan mamma har bara flytit med sitt eget. Det är som något kall på något sätt, att är man intresserad av musik så gör man det och fortsätter. Man tycker att det är kul, man vill spela med roliga människor, man vill göra olika saker, va? Det är någon slags drivkraft som... Ja, och så följer man den bara. Man åker med på något sätt. Ja. Tips till alltså så här, dagens yngre. Nu får du överraska. Du får överrösta de här dubbla bossgångarna. Okej. Om ni skulle kunna få ge tips till unga musiker som vill komma ut i dagens musikindustri eller musikbransch, vad hade era tips varit till dem idag? Chris, skulle du säga? Eller Jörgen? Ja, okej. Ja, men kanske att vara ärlig mot sig själv och försöka hitta någonting som man själv tycker om, som man själv går igång på, som man får feeling på, och sen bara köra på det och inte ge sig. Om man tror på det så bara köra på. Man ska framförallt hålla på med det för att det är kul. Inte för att man ser några mål framför sig i form av... absolut inte pengar. men alltså det är kul. Musik är kul, så är det. Någon kommer till mig ibland och säger att jag är inte som du, Nalle. Jag spelar ju bara lite för hobby och sådär. Vi spelar med de andra. Ja, men det är det som är grejen. Alla gör sitt. Och att man spelar för att det är kul, that's it. Det är som en Richie Kotzen, en duktig amerikansk gitarrist. Han sa till mig,
if I wanted to make money, I should have stayed in school and become a lawyer or a doctor. Inte det man gör det här. Man gör det för att man brinner för det och tycker det är så jävla kul. Så man inte vill göra någonting annat. Jag kan inte göra någonting annat. Lite grann som heroin, fast positivt. Lite grann. Om heroin vore nyttigt, det är att spela musik. Ja, det är ju det där med sex, drugs and rock and roll då också, va? Nej, men jag tycker det är kompiskapet. Vi har repat upp i Värmdö i 4 dagar och liksom levt tillsammans hela tiden. Ja, det har varit så jävla kul. Vi har självklart varit fokuserade och jobbat stenhårt och spela. Men vi har garvat hela tiden. För det här är ett kompisgäng liksom. Vad snackar vi om då när ni är bakom scenen? Det kan vi inte prata om. Vi blir stämda om du säger det. Men man kan ju tänka sig att det är som en återförening. Men det är inte så att vi har hållit upp i 4 år. Alltså, i 30 pass liksom. 30, ett helt jävla liv har vi inte spelat med varandra. Så det händer ju skitmycket. Det intressanta är att man åker ner i samma... Man får samma roller. Och det är samma skämt. Och det är samma... Vem drar sämst skämt? Det var snabbt. Ja, faktiskt. Nej, men man hamnar i samma grej. Det var inte alltså. Och det är väl härligt att få känt det. Det är jävligt kul. Ja. Vad händer här på swedenrock härnäst? Lämnar ni nu eller hittar ni på något mer kul? Några av oss sticker, men jag ska också stanna hela lite. Så jag har sett Kiss så många gånger, så jag tänkte försöka kolla in bajs. Nej, man kan köra det här bland skämtet igen. Nej, en del av oss stannar, en del hänger lite grann. Vi vill ha insupa miljön. Det är lite kompisträff i den här festivalen, så det är ganska det som det är. Blir det någon fortsättning på er återförening, så att säga? Har ni pratat någonting alls om det blir fler spelningar eller ni kanske spelar in någon ny låt eller EP eller? Vi har spelat in en ny låt som vi spelade live också. Ja. Och den kommer ges ut. Det är nästa steg. Fortsättning följer. Ja. Da, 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 da. Vi börjar där. Vi börjar ett steg i taget. Ja. Vad är den största motgången ni haft och hur har ni tacklat det för att fortsätta? Bandet splittrades ju tack vare eller på grund av, beroende på hur man ser det. Vems fel var det? Nej, men Key började spela med ett annat band, började spela med Europe. Och då Key har alltid varit motorn i det här bandet och skrivit mest material och sådär. Så det var ju en motgång naturligtvis. Sådär. Men sen har vi ju alla gjort andra saker så här, och nu återförenas vi. Men det är klart att det var tufft när vi inte hade bandet kvar. Ja, det är klart. Självklart. Vi spelade ju en stund till. Utan Kim. Det var faktiskt bättre. men det var väl en motgång. Sen finns det finns inte när man droppar, det finns liksom inga motgångar som man bara borrar ner i huvudet och kör på något sätt, förstår du vad jag menar? Det är dåliga spelningar, bra spelningar, det är något jävla skivkontrakt som man skriver på och bara helt plötsligt fattar vad man har skrivit på och så vidare, men vi är lite äldre nu. Sen tror jag att i den här musikbranschen så hittar du inte en enda människa som inte har gått massor av motgångar, så det händer hela tiden. Alla artister har vid ett eller annat tillfälle blivit blåst av sin agent, sin manager, sin gitarrist. Alla har varit med om någonting, va? Och det gäller bara att inte ge upp. Och de som inte har gett upp och fortsatt, det är de som sitter här idag, till exempel. Hur förbereder ni er inför en spelning?
Det är så speciellt. Jag hörde det, men det lät lite som farbröder också. Hur farbröder ni är i frispelning. Eftersom vi inte har spelat på 30 år så har vi repat. Vi har repat fyra dagar. Fyra dagar. Ja. Och då är det verkligen, man repar liksom 10-12 timmar om dagen. Sådär. Så det är lite speciellt, annars brukar man inte repa så mycket om man är ett band och går ut och spelar mycket. Så då behöver man kanske inte repa om det är nytt, om det är nytt material. Så. Men här har vi verkligen repats. Startat från scratch liksom. Var det det du menar? Repetition, eller menar du vad man gör precis innan spelningen? Ja, precis innan spelningen, men det var också bra. Det var vi fyra dagar. Där har ju alla sina ritualer, va? Och jag tycker det är skönt att få lugn och ro i en halvtimme. Det går ju aldrig på festivaler. Men en halvtimme där man får sitta och känna på gitarren och sjunga upp sig och gå igenom sin mentala karta vad det man ska göra på kvällen. Istället för att bara kastas handlös ut på scenen. Tyvärr blir det ofta så. Det blir ofta väldigt stressigt på stora festivaler. Det är ett band som plus har spelat. De ska ta sin utrustning. Vi ska på med våran. Allt ska bara fungera. Liksom. Så att det är lite ett stressmoment. På det sättet är det roligt att göra en stadion till det istället där allting är perfekt upplagt. Man har sina rutiner. Hur ser era andra rutiner ut? Hur ser de ut? Eller har ni någon rutin som ni andra också gör innan? Nej, men man gillar ju i varje fall att samlas några minuter innan och liksom ta på varandra lite grann. Ja. Så jag och Jörgen brukar göra den här. Nej, men det är ju, spela med ett band. Jag har ju en solokarriär. Liksom. Jag har saknat i 30 år att spela med ett band. För det kan vara, det är kompisgrejen. Och det är klart att innan gig då att man samlas och liksom, hur ska vi göra det här? Efter några år så brukar jag så brukar man mötas på scenen istället. Sådär, men just nu är det kul. När alla har ett par dåliga skämt kvar. Första repen då? Första repen på 30 år. Fantastiskt! Det var så. Det känns som jag bara snackade med. Därför att jag kommer ihåg, jag gjorde så här. Vi har ett filmteam med oss som gör en dokumentär om det här. Yeah. Att vi har ett band för 30 år sedan så ska vi spela igen. Då sa jag till killen som filmar så sa jag såhär, nu ska jag gå in och räkna in. Och medan jag räknar så ska jag säga vilken låt vi spelar. Och det gjorde jag. Jag gjorde såhär, 1, 2, teachers. Och sen så började vi spela. Så att det var så. Alltså, det lät så jävla bra. Alltså, så det var skitkul. Ja, det var härligt faktiskt.